Rörelse i alla fall. Ni ser en P8 Unique Uni som sätts i vingen av Johnny Takter. Många hästar som är tidigt fram till bilen. Jag vet inte om de missbedömer farten på startbilen här i inledningen. Samtidigt som hästarna 1, 2, 3 i nuläget saknas. De tar det lite lugnare upp bakom bilen. Nu ser vi två Dominion Beach också. Björn Goopy stall Korants färger. Hugo Langeväg kör alltså tre Goofy Greenwood i röd dress också från Sport 3. Men vi håller såklart fullt fokus på hästarna 5 Diamanten och 7 Django Riff. Strax startar Grosser Preis von Deutschland med 75 000 euro till vinnaren. Och Diamanten öppnar väldigt raskt mitt i banan. 5 Diamanten brakar iväg den första biten. De är chanslösa på att svara invändigt. 5 Diamanten per omgående till tät. Galopp för nummer 3 Goofy Greenwood ner i kungen. Galopp för nummer 1 Grant Bucco som tredje häst på innerspår. 5 Diamanten i täten in mot första sväng med 4 Davana i rygg på redaren. Tredje invändigt för nummer 6 General Bianco. Den klara andrans favoriten och kullens kung från Frankrike. 7 Django Riff i nuläget som första häst i andra spår. Hur resonerar nu Jos Verbeck när Johnny Takter är på väg framåt med 8 Unique Uni som strax avlöser 7 Django Riff som första häst. 5 Diamanten i tätpositionen och andra hans favoriten 7 Django Riff får ta positionen som andra häst i andra spår. Och den positionen är han nöjd med. Samtidigt som Björn Goop väljer att ta ett initiativ. Men nummer 2 Dominion Beach lämnar tredje utvändigt. Björn kommer här i rödgula stall Korants färger. Med 2 Dominion Beach. Samtidigt som vi får en tidsnotering på 1.12,2 nerifrån Hamburg. På ledande nummer 5 Diamanten. Med Kim Eriksson alltså för första gången i vagnen. Nummer 4 Davana sitter i rygg på redaren tillsammans med Michel Nymsyk. Och så kommer attacken ifrån Jos Verbeck som lämnar positionen som tredje häst i andra spår med nummer 7 Django Riff. Han är på väg framåt. Men nummer 7 Django Riff kommer här då via tredje spår. Upp strax utvändigt om nummer 5 Diamanten när de nu går ut på slutrundan. Så har vi de två förhandsfavoriterna sida vid sida där framme i täten. 12.9 tempot just nu med 5 Diamanten i täten. Löpningsrekordet i Grosser Preis från Deutschland lyder 1.11,5. När 5 Diamanten leder och 7 Django Riff går ner i rygg. Han går ner i rygg på ledaren med nummer 7 Django Riff ut på bort till långsidan. Det här kan vara en väldigt avgörande händelse när 11 Orlando Jet lämnar tredje utvändigt tillsammans med Rudolf Haller i gult och lila. Som kommer svepandes i tredje spår. Den tyska publiken skriker Rudi i nuläget när han kommer skickandes med nummer 11 Orlando Jet. Det stora Tysklandshoppet som har tagit 10 segrar på 12 stycken starter. Han går en rejäl långsida. 11 Orlando Jet. 12.6 är tempot där framme på ledande nummer 5 Diamanten. Som har en liten halvlängd kanske till nummer 7 Django Riff. För det är en synvilla. Luckan kommer för nummer 6 General Bianco. 5 Diamanten leder vid upploppets början. Nu ska Grosser Preis från Deutschland avgöras. Det är nummer 5 Diamanten som leder. 7 Django Riff har inte gett upp. Långt ut kommer nummer 6 General Bianco och bjuder på en rykande avslutning. 5 Diamanten, 7 Django Riff, längre ut 6 General Bianco. 5 Diamanten, han glittrar och glimmar. Ja, 5 Diamanten och Robin Hedström säger att han glittrar och glimmar. Vi får väl hålla med. Ja, han är ju underbar den här hästen. Nu blev det ju bra med att han stack till ledningen så lätt och Django Riff kunde inte utmana. Han gick ju ner i rygg där ett tag, Verbeck, och kunde vila sig. Men direkt inte ända fram. General Bianco, mycket bra spurt. Fjärde invändet satt han, hör du, i sista sväng. Ja. Han tar många längder på dem. Ja, jag gör det. Men ja, Robert Berg behöver inte vara jätteledsen att han fick det där planet inställt. Det blev en dubbelseger. Och framförallt också Diamanten. En dubbelseger till Susanne Ome som hade med sig de här två hästarna, ja. Som sköt Diamanten. Och ja, det är nog glada minnen här nu. Ja, herregud. Ska vi ta och kika på starten också, hör du? Diamanten, det var inte bara till slut han gick bra. Ja, han följde ju med bilen här. Han var också tidigare, jag vet inte. Det känns som att det var något extra snabbt den här gången. Och jag vet att Robert Berg var inne på det också, att bilen kör lite mer passande ute i Europa med lite högre fart. Och ja, det var ju bara han som öppnade då, tillsammans med den här franske 4 Davana. Sen blev ju Django Riff hängande ute i tre spår en bit där, hittade ner i andra.
Och sen blev han ju avlöst av Unique Juni. Och det hände ju en del. Det blev ju en del positionsbyten. Björn Goop körde fram också med två Dominion Beach. Han hade nog förhoppningar om att han skulle få en rygg ganska omgående av antingen Django Riff eller Orlando Jet. I det här läget, eller senare läget också, hade det varit intressant att se General Bianco i rygg på diamanten. Mm. Ja, ja. Om man får skriva om manus. Precis, hade han suttit ett hack längre fram då hade för sen det... kom ju 7 Django Riff ner när 4 Davana inte kan täppa till luckan. Ja, precis, det var ju men sen kör man lite grann i Frankrike. Det är lite fransk styrning över det hela på något sätt. Att det blir en lucka så där kan man ju verkligen ifrågasätta för en stallkamrat då, naturligtvis, men det räckte i alla fall inte hela vägen till seger för Django Riff. Och sen löser det sig för Peter Untersteiner. Men i det här läget att sitta över rygg på diamanten istället, då kan det ju bli fight. Ja, herregud. Ja. Med tanke på vilken spurt han har, General Bank, och den är intakt. Och den gav honom en toppplacering i det här fina loppet. Mm. Men det gick inte göra någonting åt 5 diamanten än en gång nu. Nu har han ungefär 5,5 miljoner insprunget. Mm. Det är inte så pjåkigt. Nej. Och det är, hästen är bara 4 år. Det är en riktig topphäst, utan tvekan. Vi tar och lyssnar på en glad skötare, Susanne Ome. Ja. Ja, ytterligare en stor seger för Robert Berg, för Diamanten, för Kim Eriksson och för Susanne Ome. Vad känner du? Nej, nu är jag väldigt lättad och väldigt glad. Det var väldigt skönt att se han gå i mål. Hur gick tankarna under loppet? Nej, alltså var helt ärlig, jag har ingen aning om fort de kört eller någonting. Så man visste egentligen inte helt vad man tänkte. Men han såg ju fin ut, så man var nöjd med det. Stort grattis. Tusen tack. Ja, så det kan bli. Ja, typiskt min otur. Ja, det var... Det var lite surrealistiskt, tycker jag. Att, dels att jag fick åka hit från början och köra, tack, och köra åt Sofia, den fina hästen. Och sen att jag dessutom fick en till och åka till Hamburg och stå i, ja, jag vet inte, under 2 gånger pengarna med 2 hästar, är häftigt bara det. Och sen att en av dem är ett av de värsta som finns, som sagt. Det är häftigt att vara jag. Vad kände du när du fick samtalet från Robert Berg? Ja, det har väl egentligen redan gått igenom. Det är jättekul och jag har ju fått det samtalet förut också. Och det är bara otroligt tacksamt för att det är så jävla enkelt att göra jobbet när det är det gänget bakom. Och, ja, som Susanne och alla hennes kollegor liksom, det är bara små proffstränare som servar en, känns det som, med fina hästar i toppskick, och så har de en chef bakom som såklart gör det värsta. Nej, det är otroligt tacksamt. Grattis med großem Applaus. Das sind die Sieger im großen Preis von Deutschland. Also Dr. Kai Bücking von der Behörde für Wirtschaft, Verkehr und Innovation übergibt nun den Ehrenpreis der Stadt Hamburg. Und dazu gibt es zahlreiche Gratulanten für ein tolles Pferd, das hier in Hamburg alle Angriffe abgewehrt hat. Das Victory-Zeichen nach erfolgreicher Fahrt. Und jetzt muss nur noch das Pferdchen mit aufs Foto. Dann haben wir ein tolles Erinnerungsbild an einen großen Moment in der Hamburger Geschichte dieses Rennens. Der große Preis von Deutschland 2017. Also an Kim Eriksson. Okay, welcome to Hamburg, welcome to Germany and congrats. It's a special moment for us and maybe a magic moment for you. Yeah, I mean it's mostly surreal for me. To be able to drive these kind of horses and these kind of races, I mean, it's, of course, I dreamt about it, but
I can't really believe it. Also er kann es wirklich nicht glauben, alles so ein bisschen surreal, dass man mit so einem tollen Pferd dann so ein großes Rennen gewinnen kann, auch wenn man von solchen Siegen natürlich träumt. But it's a special moment because you don't know it in the morning that this moment is maybe possible for you. Tell us something about the story with Robert Berg. Also ein bisschen was über die Geschehnisse um den eigentlichen Fahrer des heutigen Rennens. Yeah, I had a really fun day today anyway. I mean, I was gonna go here and drive one of my favorite horses, Star Vice Julie. He did a good job today, but unfortunately got beat. And then in the cab here, Robert called and told me that he missed or his flight was canceled. So I got one more and not just anyone. And it was for you maybe, a big surprise and maybe a little frightened about the situation or only luck? Only luck and happiness, actually. I mean, I know that everything's been done to perfection up to this point, so for me it's just to sit back and enjoy everything. Ja, also ich habe ihn gefragt, ob das Ganze eben Glück oder eben auch viel Aufregung dann nur für ihn war. Und er hat gesagt, nee, natürlich habe ich mich sofort darauf gefreut und so eine Situation angenommen. Is this your biggest win in your career? Yeah, without a doubt. And it's in Germany, and I hope it's the first time you stay here in Hamburg? Yeah, it's. I was gonna fly home soon, but I guess that's that flight's already, that ship's sailed already, so, yeah. Maybe the flight will be cancelled, so you can stay one night longer here in Hamburg. Also, es ist für ihn ein ganz besonderer und erster Moment hier in Hamburg. Sein Flug geht gleich auch und dann wird er feiern können. Und ich finde, wir zeigen ihm nochmal, dass er gerne wiederkommen soll. Das ist der Applaus für Kim Eriksson. Es ist doch toll, wenn man solche neuen Gesichter dann eben auch bei so einem großen Rennen erleben kann. Und das ist eben auch manchmal das Glück, das man haben muss, um auch zum Anruf zu kriegen von einem Kollegen, der sagt, komm, hilf mir. Und dann hilft er und zwar mit einer tollen Fahrt, mit einem tollen Pferd natürlich. Das will ich vergessen, weil bei den Jungfahrern auch zu fahren hat. Das ist einfach auch ein großartiges Pferd, das hier gewonnen hat und zu Recht diesen Titel großer Preis von Deutschland mit nach Hause nehmen kann. Wir warten hier, ja, ist also, der hier uns voll überzeugt hat. Und wir sind mal gespannt, was es zu Hause dann für Erinnerungen gibt. Der schöne Fernseher wartet auch schon. Und so darf er heute noch viele Autogramme geben und Hände schütteln. Papa Moment für sehr sympathische Jungfahrer aussehen. Ja, glada minne såklart. Kim Eriksson fick ersätta Robert Berg som alltså inte kom med flyget ner till Hamburg. Men gjorde ingenting. Hästen vann ändå. Diamanten. Och Robert Berg tränar vinner då för nummer 6 General Bianco. Tre nummer 7 Django Riff. Vinner odds 2.13. Plats 1.23, 1.73, 1.54. Tvillingen betalar 4.88. Trion 25.29. Och kilometerinen blev jättefina. 1.12 blankt. V64 fick vi ihop till följande rad och bra betalt för er som fann den. 6-10-4-4-6-5-6-1, 31 231 kronor, 5-1 431 kronor och 4-1 38 kronor. Omsättningen drygt 8 miljoner. Och så har vi lite andra rader och kombinationer. 6-5 på dagens dubbel. Det var inte svårare än så. Robert Berg tränar. 6-5 betalar 20,75. Och så hade vi en... Nej, det hade ingen. B4 som jag tänkte säga, för det hade vi inte alls, utan vi har kommande spelform och vi hälsar Daniel Olsson välkommen in i studion. Tack så mycket. Tack. Du hier lesen können und wie erwähnt in vielen Ländern Europas wurde dieses Rennen übertragen und jetzt geht's raus aus dem Winner Circle und ich finde einmal geht's noch richtig laut wird Hamburg für die Sieger im großen Preis von Deutschland 2017.